62-83 i en rapport finns följande figur och tabell som visar hur höjden av ett ungt träd förändras. Trädets höjd är en meter till att börja med. Hur många procent har trädets höjd förändrats under det andra året? Så har vi att den har ändrats i A då. Så har vi 1,2. Så tar det här med 1,0. Vidare med 1,0. Så har vi 0,20 eller 20% har det ändrats. B. Undersök för flera år hur trädets höjd förändras och beskriv med ord hur den förändras varje år. Ja, som vi kan se. Det är inte linjärt i alla fall. Den här är det inte 0,2. Och det här är 0,24. Och sen här är det en annan. Så det är inte linjärt. Om det är linjärt så är det 0,2 varje år. Men det gör den inte. Flera år säger vi. Vad blir det nu då? 9. 0,19 den här gången. Nej, 29. 0,29. Och den här blir 2,07. Så det är med 1,73. 0,34 här nu då. Så det är olika. Men som ni ser här också i grafen här, så ser ni att den är exponentiell. Okej. Man kan använda den där 5 år efter. Man säger så. Det blev exponentiellt. Teckna en formel som kan användas för att beräkna trädets höjd h meter efter en viss tid, 10 år. Ja då, vad kan vi göra? Kan väl titta om det funkar med exponentiellt som vi har här. Ska vi se, y är lika med c multiplicerat med a upphöjt till x. Så har vi c. Det är lika med 1,00, det vet vi redan. Så om vi tänker på andra året då, så har vi, den har ökat med 20. Så har vi 1,20 är lika med c multiplicerat med a upphöjt till 1. Så c är 1,00 a. Sen 1,20. Så om vi kan använda den, vi provar i är lika med 1,00 multiplicerat med 1,20 upphöjt till x. Vi provar när i är 2. Hoppas att vi får 1,44 då. Vi provar som sagt. Så har vi. Vi behöver inte skriva 1,0 där, eller hur? Det behöver vi inte. Så 1,20 upphöjt till 2. 1,44, det funkar ju. 3 då. 1,728. Ungefär 1,73. Bra. Nästa 4. Vi provar. 2,07. Så det funkar med den här. Vi har. Så har vi. Vi skriver nu. Y är lika med 1,20 upphöjt till x. Vi behöver inte 1,00 därför att det är bara här. Vi behöver inte skriva den. C. Nej, det är C. Haha, det var C den här. Den här är C. D nu då. Hur förändras formen om trädet från början är 2,0 meter hög? Ja, då hade vi y är lika med 2,0 multiplicerat med 1,20 upphöjt till x. Då förändras det. C förändras ju. Formen i C är en matematisk modell för hur trädets höjd förändras. Vilken begränsning har modellen? Ja, det beror på. Till exempel den har nått redan i 10 meter. Om den har 10 meter så det måste vara x. Slutar där. Det är begränsningen. Eller y är lika med 20 meter. Till exempel. Så det slutar där. Det är begränsningen för det. Så det, man
x kan inte bli så stort som möjligt. Okej. De har använt t där. Just det. Vi har använt x, de har använt t. I en här, beteckning här. Så. Och höjd där. Så x eller t kan inte bli hur stor som helst. Den högsta kanske är 50 meter. Till exempel sekvojaträd till exempel. Ja. Och det beror på. Så x kan inte bli så stor som möjligt.